She had 66. Vad säger den? Ett ägg som väger 60 gram innehåller 0,72 milligram järn. Hur många milligram är 60 gram? Bestäm järnhalten i ägget uttryckt i ppm. Okej. Okay. Ska vi ha vad då? 60 milligram, nej 60 gram. Förlåt. 60 gram. Och vi skulle omvandla den till milligram. Och 1000 milligram motsvarar 1 gram. Så har vi 60 multiplicerar med 1000 milligram. Då har vi 60 000. Nej, det är 600 000. Det är en nolla för mycket. 60 000 milligram. Då har vi gjort A. B. Skulle delen. Andelen ska vi räkna. Så andelen. Skulle ha delen av det hela. Vi skulle dividera dem. Så delen är 0,72 milligram. Och hela är 60 000 milligram. Så om vi dividerar den, får vi 0,72. Dividerar med 60 000. Då är det 0,00004. 4 nollor och sen 12. Så har vi 0,00012. Det ppm skulle vi ha, så det betyder att vi multiplicerar det med 1 miljon. Vi ska flytta kommatecken 6 gånger till åt höger. 2, 3, 4, 5, 6. Det ska vara 12 ppm.